hjärtligt välkomna till dagens klipp. Idag ska vi ta och recensera Tearshines polermaskin som är deras nyaste skapelse. Och jag har själv inte provat den, så det ska bli väldigt spännande att se vad jag tycker om den. Och ja, vi rullar väl direkt. Och innan vi börjar så vill jag bara säga att det här är ett sponsrat inlägg med ScandinavianDetailing.com. Länk finns här nere där du kan köpa bland annat den här maskinen och en massa andra bilvårdsprylar. Nu kör vi! Nu kommer vi inte fokusera på den här bilen någonting. Den kommer i en senare video. Så följ gärna kanalen för dig som vill se progressen på den här. Ja, om vi tar maskinen då till att börja med. Så är ju det här en 125 mm platta. Den har 15 mm slag. Det betyder att den rör sig i sån här riktning. 15 mm. Den har digital display. Och ja, det är väl det. Den har även en lampa här faktiskt. Vi ska koppla in den så ska vi prova och se hur den funkar. Först när jag packade upp maskinen så vi kan väl börja vad som följer med då, och det är ju själva maskinen, ja men och verktyg, lite extra kol och sånt. Det följer inte med något trisser eller så i det här kittet, utan det är bara maskin. Och det står lite fakta här på kartongen. Digital display, 1000 watt, 2-5200 varv per minut, vikt 2,7 kilo. Den oscillerar 15 mm, där ser ni. 6 meters avtagbar sladd. 125 mm som ni sa, och ja, en liten LED-lampa här, det är något nytt som jag inte har sett innan. Man kan även ställa hastigheten i 6 steg, ser ni här. Det här har jag aldrig sett innan heller. Vanligtvis brukar kabeln sitta likt som på Articleans här. Sitter den ju fast, men här gör den då inte det, utan här så klickar man i och ni hör klicket här tydligt. Så, fint. Och då tänker jag att vi ska prova och köra lite med maskinen här. Och då behöver vi ha något litet medel och trisser och sånt. Och ja, nu tar jag fram, det här är Purest detailingväska. Den säljer jag också på hemsidan för er som vill titta på den. Men jag brukar ha ganska mycket trasor och sånt i här. För den här har jag lånat ut. Men nu hittar jag bara inte Tearshines trisser som jag hade tänkt köra med. Skitsamma, vi kör väl Techpad här. Vilket blir lite bra med hemsidan här, för att, eller blir lite reklam för hemsidan. För på hemsidan så kan man nämligen köpa Tearshines grejer. Man kan köpa Techpad här från Articleans. Och sen så kan man köra ett medel från Purest. Och idag kör vi PX, som är ett medel som jag har tagit fram tillsammans med Purest. Och det är själva umfen med hemsidan. Du kan köpa från alla de tre märkena och kränsle, men köpa med en frakt helt enkelt. Så, jag brukar inte prima padden. Jag vet att en del gör det. Men jag lägger däremot duttarna längs kanten längst ut. För att medlet vill gärna jobba sig in mot center. Men som sagt, det här har ingenting med maskinen att göra som vi ska recensera idag. Så, nu kommer jag att polera lite här för att se hur det funkar. Faktiskt ganska kul att polera, men det är som sagt bara kul att polera om man har bra grejer. Annars så kan det faktiskt kvitta. Det första jag slås av, det är att den vibrerar väldigt lite. Det är det första som har hänt här nu. Den har en lite annan ljudprofil än vad andra maskiner. Den låter lite mer högfrekvent. Men det är bra stånk i den. Och sen så en sak som är viktig att poängtera, det är att den har en steglös trigger faktiskt. Så om du kör läge 6 så kan du köra. Jag vet inte om det syns för digital display här, så jag kanske hoppar ur det. Men nu kör på 2000. 3580. Ja, ni fattar. Man kan ställa steglöst trigger på den helt enkelt. Det är något som jag tycker är jättebra. Däremot, när jag brukar polera med min rupesmaskin så kan man komma ner lite ännu lägre hastighet med den steglösa. Men eftersom den är digital så börjar den på 2000. Men vilket gör att du kan ha läge 6 på och ändå styra hastigheten ganska bra. Köper du en väldigt billig maskin så vill de gärna stanna mycket. Och det här är ett av de största bekymren med en oscillerande. Och det är därför många kör roterande. Men roterande medför ju en del risker som man ska akta sig för. Men idag ska jag demonstrera då hur bra den här är.
Den har en bra penna. Ett sätt för att se hur bra den är helt enkelt att man tar en penna och så ritar man streck så här. Så ritar man kanske 3 streck, kör vi här nu. Man kan rita 1 också. Nu ser man om sträckorna stannar när man polerar. Det betyder att den stålar. Och det finns ju olika anledningar till att den stålar. Det kan ju vara att man trycker mycket. Eller att det är en väldigt kurvig yta, typ en motorhuv med en kant eller så som man går emot. Och det fina med oscillerande maskiner är ju just att de stannar. Men de ska inte stanna för mycket. Ja, nu blir det flummigt här. Ja, jag kör här så kan ni hålla lite koll på rotationen här på trissan. Så vi ska väl zooma lite här då kanske. Så, nu ska jag polera här så ska ni få se hur det ser ut. Nu såg ni där att maskinen snurrade fint här på det platta partiet. Men den stannade lite när den kom till, gick emot kanten här. Vilket är helt normalt och det är så det ska vara. Det är så det är på oscillerande maskiner. Det viktiga är att den inte stannar. Ja, men, som här rundade jag ju kanten ganska fint. Och jag tyckte ändå, nu har inte jag kollat på klippet, men jag tyckte ändå att den snurrade på ganska fint när jag gick över kanten här lite. Så den stannar inte lika mycket random som en, ja, men, Biltema eller Julamaskin. Och nu önskar jag att jag hade en hemma här. Jag har ju faktiskt gett bort alla Biltema och Julamaskiner, tyvärr. Annars hade jag kunnat demonstrera nu hur mycket en sån stannar hela tiden. Men vi kan jämföra med Articleans maskin. Som är en av de vassare på marknaden. Bara för att. Då blir ni glada, tror jag. Så det gör vi. Och en sak som jag gillar med den här är just effekten. Det är bra klubba i den här maskinen. Jag polerar samma yta här igen. Så ska vi se om... Det blir någon skillnad. Jag kör samma medel, samma trissa. Då får man ändra här eftersom det inte är steglustrigger till 2000. Så kör vi ut. Och den här maskinen har en helt annan ljudprofil som ni hörde nu. Den låter mycket mer lik en Rupes. Mörkare i karaktären. Jätteflummigt. Vi kan väl zooma igen då. Får ni hålla koll här nu, se om den stannar. Thank you.
Den stannade ganska mycket när vi körde. Och det kan man se faktiskt nu när man har polerat här. Vart den har stannat och inte. Den kostade dessutom dubbelt så mycket. Här ser ni. Att den har liksom skakat sig fram här. Det är ju så funktionen är på nosolerande såklart. Men man vill ha så lite som möjligt. För att annars så får man ingen avverkning. Och så kul är det inte att polera så att man vill hålla på och göra det flera gånger. Utan det får gärna vara lite tryck i maskinerna. Och det är det i alla de där. Men framförallt den gröna och den vita. Ja, och nu vill ju jag tända lampan på den här. Men jag fattar faktiskt inte hur man gör. Jag är hemskt ledsen, men... Eller så är jag helt dum i huvudet. Men... Prova att köra lite då. Där, kolla! Jag ser om ni ser bättre nu då. Nu ser ni den gula ringen där. Ja, jag vet inte om det är så mycket att ha, men det var... Snyggt, coolt. Bra maskin. Inte jätteförtjust i digital display. Preferens sak. Däremot steglös trigger, me like, very much. LED-ljuset vet jag inte om det gör någon skillnad. Man behöver ändå ha en rejäl arbetsbelysning för att se repor och sånt. Men det kanske, det gör ingenting. Det var coolt faktiskt. Ja, men en välbalanserad, trevlig maskin med bra stonk i. Så att det är mycket bättre än de här jula och billiga skiten. Jag skulle säga att den är jämförbar med en ShineMate. Och de ligger ungefär i samma prisklass. En sån här kostar 3498 kronor. Och jag tror faktiskt att Arctic Cleans är lite dyrare. Den kostar 3800. Men den är nedsatt till 2890 tror jag. Den här är ju en likvärdig maskin. Ännu lite mer stonk på grund av ett ännu högre varvtal. Men båda är superbra maskiner så skulle jag säga. Nu vet jag inte vad Arctic Cleans maskin väger faktiskt. Jag borde vara tyst här nu kanske. Men jag tror att den här väger lite mer än bara den här. Den här känns lite lättare. Trevliga maskiner finns på hemsidan här nere, så klicka där så kommer ni till länkarna. Är de slut där så finns de ju såklart på Tearshines hemsida eller på Arctic Cleans hemsida ifall du vill ha den maskinen. Jo, Rupes säger jag inte, men det finns ju på Autodude eller på Vaxdog. Ja. Har du testat den eller är sugen på att testa den så kommentera gärna i kommentarsfältet. Glöm inte att ni följer kanalen också. Och då kommer ni få se resultatet på den här bilen. Det är ingenting som vi behandlar i den här videon. Men i framtida videos så kommer den här vara med. Där vi polerar upp den och fixar till den. Så tills nästa video. Ha det riktigt fint nu då. Så tack för att du tittar på kanalen.